Så, da skal vi fortsette, sier han. Skal vi koble bort hovedbromselinderen her, da. Kutte bort litt kabler og skit her først. Slangerne er ulike lengd på. En er litt kort og en litt lengre. Så den fremre tror jeg var den skulle. Nei, den fremre. Og på den her skal den långa sitta och den sitter längst fram på oket. Och den kortare sitter på den här och det är på den bakre hålet. Det är två hål här nere. Så det är den bakre hålet. Vi ska få bort de här också som är påfyllningen till själva slangpåfyllaren här då. Och sitter här då. Den. Här fyller på bromsvätska. De vet inte riktigt hur de sitter fast faktiskt. De ser lite speciella ut de här, måste jag säga. Den kunde vi lossa bara, så är sprucken och fin. Den måste vi byta ut. Den satt lite mer. Så. Så de två ska vi byta ut. Ser riktigt dåliga ut. Det vi egentligen kan göra, få se här, om jag satt återvärma grejer som naja fast emot. Eller kattstruv heter det. Satt sådana här. Sådär. Kapa, vi ska se om de lossnar. Nej. Nu gör vi så här. Så. Jag kapar den andra änden också. Det man kan se här är att det är rost liksom på den nedre delen som sitter vi in i julhuset. Den här övre delen ser helt okej ut. Så det är bra, vi byter nytt fräscht överallt. Så. Ja, det är rätt smidigt, det finns att köpa färdiga längder liksom som man kan bara montera. Klippa upp och kapa i ordning. Sådana här tror jag gick på typ 50 spänn styck bara. Så att, riktigt billigt och bra. Så, de här ska jag tippa lite längre. Jag ska kolla stolen. Artikelnummer på den, hoppas jag. Då ska vi se här. 60-50, då ska jag vara den främre. Jag går ner här då. Kan vara sådär kanske. Den går inte speciellt långt ner där. Ja, vi pular ner den här för att se vad som händer. Till. Så. Nu börjar jag till den där som man ska vara. Och så har vi 61-50 ska det vara en bak som här stod. Borde det vara någonting så här också.
så. Och sen ska den gå in så här då kanske. Så där istället. Då var det främre, vänster, bak, bak och främre, både fram. Så. Och så tar vi loss den här, det är bara i vägen. Ja, då på de här då sitter det ju lite längre in ett T-kors här på hyllan. Eller på torpedväggen. Varav den här högre bak på den här går dit och splittar sig. Den ena delen går under bilen till bakbromsarna. Sen den andra splitten eller den andra delen på T går dit bort som går till höger fram. Och så har du även den här främre som går här. Den går också runt torpedväggen bakom motorn här också till höger fram. Så att den här korta lilla rackaren här, den ska ju sitta med den här till själva T-a här då, så att den var ju ganska bra om man tänkte vi byter ut skiten direkt och så allting ut. Slipper vi bry oss på ett tag. Nu är det väl risken att de här sitter på det som fäsen också säkert. Det sitter på bra. Och ett avbitar som det funkar. Ett avbitar. Så då, vi tar loss dem här. Där. Så. Har vi dem avbitna. Nu hade ju redan läckt ut massa all vätska från den här går det verkligen med lamma tålet kost. Och det här verkar gå upp här vid luftpaketet. Över till andra sidan. Jag ska börja med den. Ja, den där kan jag byta. Vi kan ta loss den här. Då kommer vi se hur det ser ut. Borde vara 19 här.
19 eller 17? 17 är det såklart. Nu hade vi här någonstans. Det är satt som fan. Ta ett olja på nu. Lite olja. Och lite hammare. Så, då tar vi den här tråden. Kanske. Ja, bort den gamla. Jag går ju renovera om man vill, men det är liksom det är 500 spänn för ny. Jag bara kastar. Byta själva alla rören först och sen innan vi monterar själva huvud bromscylindern så ska vi lufta den också i bänken. Det går. Så, fan vad bra. Då får vi loss ett T-kors. Som ser ut så här då. Som sagt, här kommer den in ifrån huslindern. Där går nedre under bilen. Tillbaka i bromsarna och den här går till höger. Höger sida. Slangen närmast, alltså på mot passagerarsidan eller passagerarsätet och den korta slangen ska sitta på den. Nu sätter jag den här på skruvstä, då kan jag enkelt dra loss dem här. Så, vad bra. Så ska vi dra två nya rör här borta. Så där ska vi fortsätta här bak då. Håller på att dra en ny huvudledning bak då. Det är ju den här som läckte. Den sitter ju här uppe vid lastkännaren. Den har vi ny också. Och lastkännaren funkar genom att den sitter på en liten stav här. Som känner axeln upp och ner som ska öppna och stänga lastventilen. Hur mycket tryck det ska vara till bakbromsarna. Bakbromsarna har ju hjulcylindrar på varje sida. Så att vi ska göra då är att vi ska fortsätta med den här nya huvudröret bak. Sätta dit den nya plastventilen och dra nya rör här bak också. Så att vi fortsätter med det. Vi hittar en ny. En ny ventil. Ser ut så här. Den verkar ju monteras så där.
Och det är här inne då har själva grejen. Jag vet inte riktigt. Ja. Och stången går in här fast man drar upp och ner den här då som ska begränsa bromsstyrkan bakåt. Jag ska sitta där. Så vi demonterar väl den gamla då. Klipper av rören och först här. Då kan vi lägga på den nya då. Så här. Justerbar den bort. Frågan är då vi kanske måste sätta på bromsrören när vi drar åt den för hårt. Det ska vara insatsen till den där. Ser ut så här då. Så går det in. Men frågan är, den här ska ju vara på när bilen inte är lastad. Då stänger den väl ventilen. Det innebär att om du drar upp den här och trycker den upp ventilen, så nu måste du ha någonting att sätta och låsa den här i helt öppet läge innan vi ska lufta den sen. Annars kommer inte den här släppa igenom vätskan, tror jag. Men det fixar vi ut senare. Vi går här uppe. Vi sitter på den främre som har vi. En liten fin böj på den här. Ska tvärböj på den här. Så ska vi hämta det andra röret. Lura in här någonstans. Den här ska också ha en jättetajt böj. Verkligen försiktigt så man inte överböjer den. För gör du det då, då får du en kink i den så att, då får du inte flöde i den.
där, det är lite löst. Jag tror den här måste kinka lite mer så att säga, eller böja lite mer. Konstruktion också. Vi kunde ju flytta ut den här hit ut, hade ju problem och löst. Jävla tajt. Ja, ja, det går väl. Och det jag ser nu att den här bortre, den är justerbar. Det innebär att man kan vrida ventilen så här. Och det är väl själva balansen där, hur mycket liksom den ska stänga. Så det är ju frågan vart den satt förut. Den satt ju faktiskt där, ser ut som den satt förut. Så vi sätter den på samma ställe. Same place. Så bra tror jag. Böjer till här lite grann så. Typ sådär. Och det där sådär. Då ligger de inte i kanterna. Rubbas. Vad bra. Men då innebär det alltså att om vi sätter tillbaka den här ventilen så är ju den förmodligen stängd. Det innebär att vi behöver lossa den på andra, eller om det går att använda en skruvvis kanske någonting. Oj, dock den här andra. Ja, man kanske kan göra så här. Ska den dra upp ventilen och trycka in den? Ja. Jag är lite osäker. Om vi köttar in den här jäveln. Hammer. Så. Så innebär om axeln går upp och tiltar den så, då trycker den upp ventilen. Ja, men vi får väl testa när vi luftar, annars får vi ta loss den här.
låsa den i öppet läge. Så där. Testa det där. Ja, där kan jag se. Han dyker upp den. När axeln går upp. Vrider den uppåt där. Vad ska vara det där? Så kan man kanske bara typ ta med den. Strypar eller vet du om. Stripes här. Så det blir nog bra. Ska vi dra åt dem där lite grann. Ska se vart vi vill ha bromsarna typ så där kanske. Så. Då ska vi köra upp de här då. Vart de var förut. Matningsröret. Slangen här, men det gör inget. Den här slangen ska vi byta. Den här ska vi gå runt där igen. Den här ska gå hitåt. Typ så här. Thank you.
ungefär. Så, nu ska den här köla runt och så gå till den här slangen. Och det jag ser på den här slangen så är det ju massa sprickor. Men då har jag redan köpt en ny sån också. Ja, där får vi ta ett upp sen när vi vet exakt längden på rören. Hämta slangen. Klipps på den här sidan. Håller i slangen. Nu har vi en ny. Ny fräsch den där. Då kan vi ta bort slangen härifrån. Hoppas jag. Sådär. Då sitter ni i själva T-korset här då. Ska vi se om det är en 17-snyckel. Det är inte. En 16. Så där då. Kör vi dit en helt ny då. Då gör den här specialslang då, som har en färdigkornad mitten. Så den här kan vi dra fast först. Här då sitter ju själva hjulcylindrarna, en på varje sida. Där och där, så då ska vi lossa dem. Vad är det för avluftnings? Ja, det var en lock bara. Jag tror de här byter någon gång, men vi byter dem då. De var helt blå och nya, så du vet vad. Garanterat bra grejer. Och bytt. Och sen kör vi. Och nya rör. Som vi kör till T-korset här på varje sidan. Vi kan väl börja på den här sidan. De här rören, om du har bra rör, kan du ha kvar de här till när man vänder, när man luftar huvudbromscylinder om man vill. Det är fyra utgångar på den. Så man kan sätta fast i själva huvudbromscylindern och sen kör man den här tillbaka i någon burk. Eller någon slang upp till bollen, så kör man bara och lyfter ut. Så, men då tar vi huvudcylindern här också då. Han ser lite rost och jävligt ut, gör de ju. Vi ska se om jag hittar någonting bra. Jag kan lossna fint. Perfekt.
Men jag får inte när jag köper huvud ny cylinder. Bra att de är hela. Jag sätter tillbaka skruven här som vi hade loss. T1. Det är inte löst. Så den där ska vi spara. Och så får vi flytta oss hit. Det är kanske någonting sånt här då jag ska sitta. Tippar jag på. T1 direkt med skruven. Vatten heter det. Vet du om den är lös, hur kan vi dra fast dem här? Så. Så får man köra in den här lite snyggt och så han inte ligger och tar emot någonting eller ligger skallra mot någonting helt enkelt. Och sen sätter man fast den här i det nya såklart. Så vi lägger den lite löst och vi flyttar oss hit då. Här har vi själva huvudcylindern då. Här har vi lite fjädrar vi ska ta bort och hålla det för bromsbeläggen eller bromsbackarna. Vi loss de här. Här ser man att det i alla fall här är bytt en gång som är fortfarande guld färgade. Så man får skorna. Det är säkert renoverad någon gång. Yeah. Fjädern i väg. Ja, då får vi söka upp senare. Där går det faktiskt. Och det är liksom en enkel funktion, det är bara att man trycker igenom den här, att den ska gå och låsa. Så, och så vrider man på den. Den här fel väg, så där ska den sitta. Upp, och så vrider man, och så ska den hålla fast den här. Så man håller beläggen att de inte gör så här. Så. Sen som jag förstått så tror man kan väl släppa på den här undre fjädern. Får man ut som ett paket. Kanske, vi provar. Och den här fjädern kan man vara jävla bra spänd på. Åh, den var rejält spänd på. Det är svårt att det inte vara. Så. Och sen sitter ju och lyfta ur dem här. Här kan det vara bra också om du inte har gjort att fota allting, hur alla fjädrar sitter och vidhållbeläggen är. Annars kan man krångla till det rejält. Det har jag gjort någon gång förut. Så, så har vi handbromsgrejen här då. Lyfta över den här. Så här. Nu är själva handbromsvajen här. Så. Så där har ni mall exakt hur det ska se ut. Det är ändå på att slänga på nya beläggarna. Kolla att de här inte fastnar någonstans så att de sitter bra. De ska röra sig fint helt enkelt. Och handbromsvajen funkar, det ska det göra. Så, men då har vi fått loss den. Båda är för höger och vänster. Det är ingen speciell ordning på dem. Så där. Då har vi hålen, så skruvar med för det ju inte. Det är lite synd, jag förstår inte varför de inte kan skicka med det här, men då gör såna grejer.
Och luftnippen är som sagt blir alltid uppåt. Om inte sätter den fel. Skruvar den så här. Så. Skruvar vi fast den. Läcker den lite grann. Tar de här två små skruvarna då. Nyckel. Dra åt dem här då. Här behöver man inte dra sig jättehårt, bara de sitter fast. Risken att hissa under dem. Typ sådär. Nu ser man ju funktionen på den också. När du har läggen sådär och trycker på bromspedalen så kommer bromsvätska i den så går de ut. Trycker de ut bromsvätt eller bromsbeläggen. Bromsbackarna mot trumman. Så, nu ska vi hämta bromsbelägg. Och då är det alltid ett kit för båda bromsarna bak. Så där ser det ut att vara. Piggarna neråt, piggen neråt. Ska vi lossa det här då. Sitter ju en till fjäder där. Vi ser hur vi kan göra det här då, smidiga sätter. Förmodligen lossar den där. Och handskarna på igen. Det kan göra jävligt ont ibland man får. Men fjädrarna smäller i fingrarna. Det kan börja tilla lite. Här ser det ut att vara någon saxpinne. Och det kanske man skulle ha köpt ny och en bricka. Det är bara till den armen som ska sköta handbromsen. Och sen sitter en pinne rakt igenom här också. Så här. Och bakifrån, den här kan vara bra att se till att den är rostfri. Man får väl slipa av den lite grann och lägga på lite tunn olja eller fett. Så vi får av de här fjädrarna då. Man säger att det är lite annan design att den går upp här på den här sidan och det verkar vara bakåt. Den är satt rätt väg någon gång i tiden. Det finns säkert en jättebra fjäderverktyg man kan använda.
Så gick det bra. Så tar vi ut den så där då. Och så ska vi bygga tillbaka allting här då. Börjar vi med den här då. Det var två jack. Kanske bättre lägga dit fjädern först. Maybe, maybe. Ja, vet jag, vi provar. Det är... Se om man kör in oss här då. Fan ska vi göra här då? Så, gick. Så, sen hade vi den här ska ju ligga under. Den ser ju lite rost ut, men man vill ju helst inte ha massa olja här heller. Jaha, kanske var därför den där dubbeldelen där, ja. För att den där jävla handbromsen ska ju gå på den här jäveln. Jo. Hur gjorde jag så här för nu? Bakom den där såklart. Ja, vi får bryta bort den här fjäderjäveln igen. Så här ska man göra. Därför det var så en dubbelkant här. Det är tydligen för att den här ska ju ligga och vrida. Där. Och sen är den bakre delen emot belägget eller hoket. Eller vad heter det? Bromsbandet. Nu gör vi så här, sätter vi fast den i rackaren. Så. Så. Så splittar vi på pinnen här. Sprinten, att den inte åker ut. Så där kanske. Så nu ska vi göra nytt försök. Nu känner man att det glider ju lätt där, så det är perfekt. Vi får på ner räckas fjädern här då.
Så här som jag gjorde sist. Då drar vi ut den bara. Så. Perfekt. Då är det bara att vi monterar tillbaka den här då. Där uppe då. Och så sätter vi fjädern där nere. Då är den där sidan klar. Så, så var det handbromsen här, får vi inte glömma. Nu ska vi sitta på den här armen. Men vad ska de bara bråka där nu då? Den hoppade ur led. Och vi gör så här. Så. Sådär. Får pressa över den här jäveln igen. Förut. Om det går. Om det går. Så. Fastna nu då. Sådär. Sen är det viktigt att du får på dem i de här spåren här på varje sida. Så vi kan ju börja på den där sidan. Klick, trycker vi in dem på den här sidan. Är vi upp den sådär bara. Så. Och sen är det någon låsning här under som jag ska gå in i. Där på varje sida. Så ska vi dit med den här massiva fjädern här då. Kanske går bra, vi får se. Nästan. Nästan, lite till. Nej, fuck. Almost. Try again. Så. Det är faktiskt bra att de är öppen under. För att komma glida in under. Så. Så där. Mycket om och men. Nu har vi geggat ner lite grann på de här så att vi ska ta lite om någonting så. Då har det bara lite bromsrengöring. Lite bort. Sådär.
Så. Perfekt. Aktig utsida. Sen insidan är ju, jag tror den här delen är metallresten. Slags aluminium eller vad det är. Fick komma bra på ett sätt. Då rostar det inte fast lika lätt. Och det finns det två stycken styrhål. Skruvhål. Jag ska line upp den här med. Det är viktigt att få den här i rätt höjd. Man får inte på själva trumman. Ja, exakt. Det finns fyra hål på den här då. Fyra stycken hål på den här. Och det man kan se, vissa har gänga, den där och gänga och den och gänga. Det är ifall att trumman sitter fast så kan du köra in en skruv då. Så du kan skruva in på de här och jäser den fram. Och de här två som inte är några skruvar eller gänger i själva trumman, där låsningen sitter för själva trumman ska sitta fast. Ska vi se vart jag har lagt dem då. Så, de sitter med så här lite här specialmuttrar som man ser. Man ser det jätte, eller skruvar heter det, som är jättetunt huvud. De var inte inne trumma riktigt. Är inne där då. Så, drar man bort de här. Att de sitter fast. Slirar på en 12. Så ligger på lite grann nya, men det måste slipas in. Där, men tack för att ni kollade då. Så där byter man bromsar på en Lada Niva helt enkelt. Jag kommer fortsätta dra, göra andra sidan färdigt. Och så drar de här sista rören som ni såg. Och sen lufta allting då. Börja med att lufta huvudcylindern och sen lufta det höger bak, höger fram, vänster fram. Sen får man göra det några gånger så. Bromsen blir toppenbra på den här bilen. Det jag ska också göra på den här bilen är att fixa lite rost, slipa bort lite rost. Lägga på lite rostätare och kanske en hammarlack så att den inte fortsätter rost i alla fall. Och sen ska Andreas behandla hela bilen med karosol. Lättflytande i alla trösklar och allting, och sen finns den en gul, karosol T04 tror jag den heter. Sen finns det en karosol röd som man sprayar på efteråt som är mer i julhusen och sånt där. Den gula sprayar in alla hålrum. Så får den här Nivan leva ett bra tag till, för jag tycker om den här bilen, den är riktigt kul. Som sagt, den har ju fysdrift, den har även riktiga diffar, så diffar ju, då drar du på alla fyra. Och det är perfekt nu när det är vinter ute, om du det är riktig vinterstorm någon dag som tar den här bilen och åker förbi allihopa och bara skrattar. Så att det blir nice. Ja, men tack för att ni kollade. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då.